Ja. Hej. Alldeles nyss så spelade jag in en låt för utlärning så här då, som jag brukar göra. Efter en spelman som hette Hans Haglöf. Och han var verksam i södra Dalarna i Torsång och området där kring. Och då jämförde jag han då med Leismepär i Malungs Finnmark och Timashans i Ore. Alltså nästan Rättviks Finnmark, men det kanske inte räknas dit. Men väldigt skilda geografiska områden. Och de här tre spelmännen, de hade en sak gemensam. De förde bok över sina spelningar. Och jag har sett Haglöfs bok och det var väldigt detaljerat. Det var datum, typ av spelning, vilka som var med och vad man fick betalt. Ja, så det här blir liksom nästan en serie inspelningar, för då har jag spelat in Haglöf och sen spelar jag in en Leismepär polska och nu ska jag ta en Ore polska då. Om den är efter Timashans eller någon annan, det vet jag inte, men jag lärde mig den av Ola Bäckström. D-moll. Trilogin då, Haglöf södra Dalarna, Leismepär västra Dalarna och Ore östra Dalarna. Vi fortsätter. Med risk att jag tar bort den här inspelningen, men...
sakta med allt. Ännu saktare utan allt. Nej, oh.
svårt att spela den här sakta. Och det är för att jag inte har övat. Jag borde ha övat på att spela sakta. Men jag tror att du har det mesta. Men de här... Det här är F och A. De gånger jag spelar rent så är det F och A. E och A. Alltså F på D-strängen och lös A-sträng. E på D-strängen och lös A-sträng. Kunna tänka oss och tro att du har lite verktyg för att göra din alldeles egen version av den här låten. Jag minns inte exakt hur Ola Bäckström lärde ut den här, men eftersom jag inte spelar den på väldigt länge så ligger jag nog väldigt nära. Så ses vi när vi råkas. Hej då.